Okej, kan man smoka entrance? Noah, smoka Abra. Ja, jag tar inte med bomb då. Nej, nej, nej. Chilla bara, chilla bara. Kom, kom, kom ut. Gå igenom, gå igenom. Jag kommer. Okej, okay, vänta. Är du redo? Game? Här, här. Ja, ja. Han är i smoke. Flash. Under dig. Flasha nu. Nej. Åh! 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 Kan hon klippa? Kan hon klippa? Lägg ut den på Reddit, for fuck's sake! Hey Reddit!